då är det Helsingborg som kommer i den här attacken. Inspelet från Christensen och det är mål! Nej, det är inte mål. Det är inte mål. Men gissas vad nära det var. Det såg ut precis som att Jordan Larsson trycker sig fram och får bollen i mål, men den är strax utanför. Bättre tillslag den här gången och det är farligt och det är 1-0 för Falkenberg till slut. Har ni sett vilken möjlighet? Är bollen inne tidigt, tror jag? Är den inne i första läget? Hur som helst så har Falkenberg gjort 1-0 i sin första ordentliga målchans. Minut 23. Och då var det en väldigt fin frispark. Haraba som är stentuff i duellen. Och sen är den inne i första skedet. David Svensson är där för målskytt. Titta Haraba, så tuff han är. Är han för tuff i duellen med Atakora? Haraba nickar i ribban. Och den bollen från David Svensson, den går alltså i mål. Och det är Falkenberg som tar ledningen. Christensen får Adam Eriksson på utsida. Där kommer Adam Eriksson med det inspelet. Och bollen går väldigt nära. Och sen är det mål i nästa sekvens. Linus Hallenius har gjort sitt första mål för Helsingborg som får en drömstart i den andra halvleken. En minut tog det. Det behövdes inget tålamod som Henrik Larsson pratade om. Och då kommer den där attacken på nytt på ett förnämligt sätt. Med Christensen som får Adam Eriksson på utsidan. Titta den räddningen med benet från Otto Martler. Men sen är Adam Eriksson väldigt kylig när han i andra sekvensen spelar fram Linus Hallenius. Och Falkenberg står där med tre spelare, men alla är bolltittande. Ingen markerar Linus Hallenius. Här är Adam Eriksson. Och vilket träff! Adam Eriksson! Det är ju inget skott. Det är ju en raket som sticker iväg i en väldig fart upp i den sista maskan. Det är så vackert så Adam Eriksson tror inte att det är sant. Han står som förstenad och tittar upp mot det där krysset. Han rör inte en fena. Antingen är det av respekt eller av fullständig chock. Vilken smäll karamell. Titta och njut. Ohohoho. Ja men gisses. Jaha, då noterar vi 2-1 Helsingborg och en kandidat till årets mål. Han gör det mot sitt gamla lag. Adam Eriksson. Och vilken ruskig träff. Och på 3 minuter. Och det gör han bra, Christensen. En straffspark. Det är straffspark. David Svensson står utanför. Han står utanför straffområdet och pekar. Jag var ju utanför. Därav diskussionen. Al-Hakim hade en oerhört bra position. Ser han det här korrekt? Svaret kanske vi får på den här reprisbilden. Ja, det är ju inte helt lätt. Ja, han står innanför, petar ut vänsterfoten där. Det var ju väldigt svårt att säga. Men det är straffspark och det är Bojanic. Det är Bojanic för 3-1 Helsingborg. Minut 52. Här kommer Bojanic. Bojanic gör mål. Stensäkert. Hårt, resolut. Och vad är det för inledning av Helsingborg? Helt plötsligt så går allting. På 7 minuter har HIF gjort 3 mål. Bojanic på straff. Senaste målskytt. Åh, vilken vacker straff. Den är stenhård. Den är dessutom högt placerad. Helt omöjlig att ta för Otto Martler. Ja, sällan har man väl skådat en sådan inledning på andra halvlek. Al-Hakim väljer att...
att blåsa av. Efter 93 spelade HIF har tagit sin första seger i årets allsvenska efter 7 verkligen glödheta minuter av den här andra halvleken.